familj, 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 familj. Gråta, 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 gråta. Igen, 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 igen. Lyssna, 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 lyssna. Kläder, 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 kläder. Hög, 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 hög. Tandläkare, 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 tandläkare. Kock, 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 kock. Förstå, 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 förstå. Polis, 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 polis. Familj, familj. Gråta, gråta. Igen, igen. Lyssna, lyssna. Kläder, kläder. Hög, hög. Tandläkare, tandläkare. Kock, kock. Förstå, förstå. Polis, polis. Studerande, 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 studerande. Mun, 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 mun. Bröd, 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 bröd. Hård, hård, hård,
hård. Se. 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 Prata. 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 Jacka. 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 Köpa. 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 Måla. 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 Lärare. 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 Studerande. Studerande. Mun. Mun. Bröd. Bröd. Hård. Hård. Se. Se. Prata. Prata. Jacka. Jacka. Köpa. Köpa. Måla. Måla. Lärare. Lärare. Stövlar. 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 Fånga. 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 Get. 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 Mus. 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 Plocka. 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 Tala. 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 Lila. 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 Döda. Döda.
Döda. Döda. Gaffel. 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 Lång. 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 Stövlar. Stövlar. Fånga. Fånga. Get. Get. Mus. Mus. Plocka. Plocka. Tala. Tala. Lila. Lila. Döda. Döda. Gaffel. Gaffel. Lång. Lång. Flytta. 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 Inbjudan. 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 Fråga. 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 Vilja. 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 Armbåge. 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 Rör. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Färg. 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 Tillbaka. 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 Ansikte. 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 Flytta. Flytta. Inbjudan. Inbjudan. Fråga.
Fråga. Vilja. Vilja. Armbåge. Armbåge. Rör. Rör. Skaffa sig. Skaffa sig. Färg. Färg. Tillbaka. Tillbaka. Ansikte. Ansikte. Håll. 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 Dörr. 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 Linjal. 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 Brun. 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 Molnig. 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 Elefant. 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 Orm. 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 Får. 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 Blåsa. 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 Dansa. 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 Håll. Håll. Dörr. Dörr. Linjal. Linjal. Brun. Brun. Molnig. Molnig. Elefant. Elefant. Orm. Orm. Får. Får. Blåsa. Blåsa. Dansa. Dansa.
Axel. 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 Djur. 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 Tvätta. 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 Säker. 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 Törstig. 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 Salt. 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 Förlåt. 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 Mor. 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 Gå. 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 Dryck. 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 Axel. Axel. Djur. Djur. Tvätta. Tvätta. Säker. Säker. Törstig. Törstig. Salt. Salt. Förlåt. Förlåt. Mor. Mor. Gå. Gå. Dryck. Dryck. Både. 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 Flyga. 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 Bröst. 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 Tå. Tå. Tå.
Tå. Sjuksköterska. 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 Sjunga. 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 Väska. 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 Moster. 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 Gris. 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 Björn. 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 Både. Både. Flyga. Flyga. Bröst. Bröst. Tå. Tå. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Sjunga. Sjunga. Väska. Väska. Moster. Moster. Gris. Gris. Björn. Björn. Sova. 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 Låg. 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 Klassrum. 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 Tjock. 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 Godis. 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 Springa. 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 Dröm. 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 Våt. Våt.
Våt. Våt. Ägg. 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 Hund. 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 Sova. Sova. Låg. Låg. Klassrum. Klassrum. Tjock. Tjock. Godis. Godis. Springa. Springa. Dröm. Dröm. Våt. Våt. Ägg. Ägg. Hund. Hund. Fattig. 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 Hjälp. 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 Hoppas. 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 Behöver. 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 Bära. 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 Promenad. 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 Skratt. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Kort. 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 Fattig. Fattig. Hjälp. Hjälp. Hoppas.
Hoppas. Behöver. Behöver. Bära. Bära. Promenad. Promenad. Skratt. Skratt. Lära sig. Lära sig. Koka upp. Koka upp. Kort. Kort. Hoppa. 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 Stol. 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 Söt. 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 Öppna. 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 Lektion. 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 Fylla. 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 Gammal. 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 Kärlek. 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 Slips. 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 Rena. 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 Hoppa. Hoppa. Stol. Stol. Söt. Söt. Öppna. Öppna. Lektion. Lektion. Fylla. Fylla. Gammal. Gammal. Kärlek. Kärlek. Slips. Slips. Rena. Rena.
Mat. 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 Grön. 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 Värma. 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 Ko. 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 Ung. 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 Blå. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Skrivbord. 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 Ner. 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 Bakåt. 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 Mat. Mat. Grön. Grön. Värma. Värma. Ko. Ko. Ung. Ung. Blå. Blå. Känna till. Känna till. Skrivbord. Skrivbord. Ner. Ner. Bakåt. Bakåt. Katt. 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 Kontrollera. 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 Sälja. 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 Ljuv. Ljuv. Ljuv.
Ljuv. Hungrig. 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 Sväng. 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 Strumpor. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Vatten. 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 Skicka. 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 Katt. Katt. Kontrollera. Kontrollera. Sälja. Sälja. Ljuv. Ljuv. Hungrig. Hungrig. Sväng. Sväng. Strumpor. Strumpor. Ha kvar. Ha kvar. Vatten. Vatten. Skicka. Skicka. Skjorta. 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 Farbror. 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 Bok. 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 Stänga. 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 Känsla. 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 Jobb. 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 Kropp. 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 Anka. Anka.
Anka. Anka. Torr. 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 Simma. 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 Skjorta. Skjorta. Farbror. Farbror. Bok. Bok. Stänga. Stänga. Känsla. Känsla. Jobb. Jobb. Kropp. Kropp. Anka. Anka. Torr. Torr. Simma. Simma. Vår. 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 Nu. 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 Bra. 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 Kanin. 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 Frånvarande. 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 Kök. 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 Läkare. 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 Trevlig. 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 Tallrik. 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 Ledsen. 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 Vår. Vår. Nu. Nu. Bra.
Bra. Kanin. Kanin. Frånvarande. Frånvarande. Kök. Kök. Läkare. Läkare. Trevlig. Trevlig. Tallrik. Tallrik. Ledsen. Ledsen. Fot. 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 Ge. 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 Träffa. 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 Skriva. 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 Potatis. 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 Brorsan. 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 Sätta. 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 Anteckningsbok. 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 Avsluta. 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 Kör. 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 Fot. Fot. Ge. Ge. Träffa. Träffa. Skriva. Skriva. Potatis. Potatis. Brorsan. Brorsan. Sätta. Sätta. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Avsluta. Avsluta. Kör. Kör.
Vänta. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Svag. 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 Väder. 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 Sitta. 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 Anlända. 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 Äta. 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 Golv. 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 Kjol. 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 Närvarande. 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 Vänta. Vänta. Ha sönder. Ha sönder. Svag. Svag. Väder. Väder. Sitta. Sitta. Anlända. Anlända. Äta. Äta. Golv. Golv. Kjol. Kjol. Närvarande. Närvarande. Mage. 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 Vegetabiliska. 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 Av. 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 Tacka. Tacka. Tacka.
Tacka. Känna. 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 Kyckling. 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 Stark. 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 Sluta. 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 Börja. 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 Dyr. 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 Mage. Mage. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Av. Av. Tacka. Tacka. Känna. Känna. Kyckling. Kyckling. Stark. Stark. Sluta. Sluta. Börja. Börja. Dyr. Dyr. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Lära. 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 Mjölk. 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 Gryta. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Säga. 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 Borsta. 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 Hata. Hata.
Hata. Hata. Ut. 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 Ben. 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 Tycka om. Tycka om. Lära. Lära. Mjölk. Mjölk. Gryta. Gryta. Stanna kvar. Stanna kvar. Säga. Säga. Borsta. Borsta. Hata. Hata. Ut. Ut. Ben. Ben. Start. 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 Snabbt. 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 I. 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 Besök. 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 Dotter. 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 Betala. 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 Studie. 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 Resten. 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 Hitta. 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 Ensam. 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 Start. Start. Snabbt. Snabbt. I.
Besök. Besök. Dotter. Dotter. Betala. Betala. Studie. Studie. Resten. Resten. Hitta. Hitta. Ensam. Ensam. Nacke. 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 Stå. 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 Myra. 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 Farfar. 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 Mormor. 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 Penna. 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 Gul. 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 Fisk. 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 Svår. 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 Middag. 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 Nacke. Nacke. Stå. Stå. Myra. Myra. Farfar. Farfar. Mormor. Mormor. Penna. Penna. Gul. Gul. Fisk. Fisk. Svår. Svår. Middag. Middag. Fläsk.
Fläsk. Fläsk. Fläsk. Häftigt. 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 Arm. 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 Följ. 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 Peppar. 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 Skön. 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 Oroa. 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 Svart. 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 Skrika. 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 Tand. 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 Fläsk. Fläsk. Häftigt. Häftigt. Arm. Arm. Följ. Följ. Peppar. Peppar. Skön. Skön. Oroa. Oroa. Svart. Svart. Skrika. Skrika. Tand. Tand. Röd. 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 Ful. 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 Lejon. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp.
Höger. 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 På. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Långsam. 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 Bära. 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 Knä. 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 Röd. Röd. Ful. Ful. Lejon. Lejon. Ring upp. Ring upp. Höger. Höger. På. På. Kolla på. Kolla på. Långsam. Långsam. Bära. Bära. Knä. Knä. Tror. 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 Tumme. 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 Lätt. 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 Växla. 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 Runt. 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 Bra. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Låna. Låna. Låna.
Låna. Runda. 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 Varm. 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 Tror. Tror. Tumme. Tumme. Lätt. Lätt. Växla. Växla. Runt. Runt. Bra. Bra. Ha på sig. Ha på sig. Låna. Låna. Runda. Runda. Varm. Varm. Leende. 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 Ris. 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 Kall. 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 Snabb. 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 Sur. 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 Falla. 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 Arbete. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Sax. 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 Läsa. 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 Leende. Leende. Ris. Ris. Kall. Kall.
snabb snabb sur sur falla falla arbete arbete tvärs över tvärs över sax sax läsa läsa byta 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 häst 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 sjuk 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 fotboll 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 dra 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 efter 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 räkna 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 byxor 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 tidigt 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 billig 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 byta byta häst häst sjuk sjuk fotboll fotboll dra dra efter efter räkna räkna byxor byxor tidigt tidigt billig billig smutsig
Smutsig. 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 Groda. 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 Spela. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Bakom. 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 Komma. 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 Ringa. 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 Öra. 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 Ha. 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 Cykel. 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 Smutsig. Smutsig. Groda. Groda. Spela. Spela. Använda sig av. Använda sig av. Bakom. Bakom. Komma. Komma. Ringa. Ringa. Öra. Öra. Ha. Ha. Cykel. Cykel. Klocka. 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 Frukost. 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 Dun. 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 Leva. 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 Leva.
Små. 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 Öga. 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 Punkt. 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 Dö. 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 Blåsigt. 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 Tå. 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 Klocka. Klocka. Frukost. Frukost. Dun. Dun. Leva. Leva. Små. Små. Öga. Öga. Punkt. Punkt. Dö. Dö. Blåsigt. Blåsigt. Tå. Tå. Blomma. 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 Valp. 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 Grå. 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 Fröken. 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 Arg. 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 Vän. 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 Sylt. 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 Dålig. Dålig. Dålig.
Dålig. Mycket. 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 Skära. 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 Blomma. Blomma. Valp. Valp. Grå. Grå. Fröken. Fröken. Arg. Arg. Vän. Vän. Sylt. Sylt. Dålig. Dålig. Mycket. Mycket. Skära. Skära. Kniv. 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 Växa. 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 Lycklig. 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 Näsa. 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 Stor. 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 Ursäkt. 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 Steka. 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 Uppsättning. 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 Tryck. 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 Rik. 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 Kniv. Kniv. Växa. Växa. Lycklig. Lycklig.
Näsa. Näsa. Stor. Stor. Ursäkt. Ursäkt. Steka. Steka. Uppsättning. Uppsättning. Tryck. Tryck. Rik. Rik. Passera. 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 Socker. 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 När. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Tärningar. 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 Beröm. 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 Göra. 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 Prova. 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 Nötkött. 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 Post. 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 Passera. Passera. Socker. Socker. När. När. Njut av. Njut av. Tärningar. Tärningar. Beröm. Beröm. Göra. Göra. Prova. Prova. Nötkött. Nötkött. Post. Post.